dig. Ja, jag med. Ja, wow. Verkligen. Som ni ser så är jag så mycket blondare nu. Alltså jag älskar den här hårfärgen. Jag är så nöjd. Jag går ju då hos Silvia på hårstudion. Alltså recommend. Jag har gått hos henne sedan jag var 4 år. Så vill du komma? Så det är verkligen någon jag litar på och kan gå i god för. Och det här var ju då en tidig födelsedagspresent från Oscar. Så himla snällt. Ja, tänder du lampan? Jag har sagt länge nu att jag vill färga håret, men jag har varit lite för snål nu. När man har gått hemma har man inte haft så mycket pengar, så det var väldigt generöst av honom. Så jag är jättetacksam. Det som står på agendan nu är i alla fall att byta om på den här lilla parven och sen lägga honom. Så får vi se vad resten av kvällen har att erbjuda. Jag antar att den innehåller mycket snacks och film. Jag undrar vem som är mest taggad. Nah, pappa var så taggad. Jag dansa. Och var du stark i bena, squats och grejer. Kämpa! Är du trött eller? Kämpa! Du. Men du, Nils, ska vi öppna paket till dig? Det är lite halvtaskigt ljus här, men ska se. Jag köpte det här via Marketplace. Och titta. Nils börjar ju som sagt förskolan snart om mindre än en månad. Så jag har varit på jakt efter ett par sådana Weatherpro från Polan. Begagnade. Och de här ser ju så fina ut. Nästan som oanvända. De här gav jag 350 kronor för inklusive frakt. Så det var ju supervärt. Och jag köpte i storlek 86. 80 hade han bara kunnat haft nu vårsäsongen. 86 i höst också. Utan att det blev alldeles för stort. Det känns ju jättevärt. När jag sitter och målar naglarna och har lite ansiktsmask och så. Man bara, ja, vad snyggt. Vad bra det går att prata i den här. Blev kanske inte lika gulligt som jag hade tänkt mig. Så som jag har kommit ut från plastikoperation typ. Har plåster i hela ansiktet. Men, ja. Jag tänkte i alla fall fixa ordning naglarna lite. Det är nämligen så att jag fyller 25 år imorgon. Så därför håller jag på att preppa lite nu. Men ja, så himla sjukt. Vart har tiden tagit vägen? Samtidigt som jag känner att alltså 25 är verkligen ingenting. Sen är jag en sån person som inte alls har någon slags åldersnoj eller ålderskris. Det är ganska härligt att bli äldre för att med ålderdomen så kommer en massa roliga grejer. Till exempel, vi har så mycket roligt framför oss med Nils och sen om man ska ha syskon i framtiden och kanske köpa hus och ja, massa sådana där roligheter kommer ju med åren också såklart. Ja. Ja, jag tänkte ju att det här skulle bli en mysig stund, men jag känner spontant att den här masken sitter så pass dåligt och oskönt, så jag tror att vi får stoppa här. Så säger jag godnatt för nu och så ses vi imorgon igen. Idag fyller Ronja 25 år. Och vanligtvis så brukar hon få frukost på sängen. Men idag blir det bara paket för att vi ska åka iväg till Elite Hotel och käka frukost där istället. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva. Visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i 100 år. Hurra! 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 Grattis! Okej, älskling. God morgon, älskling. Har man fått paket? Men det är för mycket, älskling.
Nej. Jag kanske också har köpt någonting. Det vet man aldrig. Det vet man aldrig. Nej. Oh, Mumin mugg. Ja, det är den här seasonal. Älskar. Oj, vilken fin. Så det är liksom typ ett vinterland. Den är faktiskt jättefin. Åh, tack snälla. Har du sett det, Mumin? Kolla, Mumin och skitor. Mm. Åh, vilken fin. Okay. Det här då? Helkroppsmassage. Fotmassage. Gud, vad trevligt. Det här är liksom det bästa någonsin. Tack älskling. Ska vi gå på det här då? Det är som jag har dricklat här. Vad sa vi så djupt? Ja, men... Har du en bra kopp? Har du en bra kopp? Nice. Hoppas du gillar dem. Wow. Ja, jag älskar dem. Och hoppas de passar. Åh, tack snälla älskling. Nu är vi påklädda och på väg till frukosten. Så himla lyxigt. Senast vi var och åt hotellfrukosten och vi firade min mamma. Nils låg i magen. Ja, det ska bli supergott i alla fall. Jag tror vi alla tre är väldigt hungriga. Nils är väldigt påklädd här. Men det är minus 7 grader och snöar lite. Dock jätteskönt att gå in till stan. Smaka melon. Varsågod. Gott. Alltså det är så fint här. Och så har vi ån utanför. Och så valde vi nu som en liten inbyggnad så här. Så man sitter lite i fred. Så mysigt. Nils morgonsvall. Vad hittar du för gott? Frukt. Ägg, macka, allt gott. Som det ska vara. Nu ska vi hugga in på frukosten och så hörs vi sen, tänker jag. Jag sitter här på golvet och jag känner mig så ledsen. Jag testade de här skorna som jag fick av Oscar. Alltså det här är ju en dröm. Hoka Bondi 8. Älskar. Men jag skulle behöva wide och de här var regular. Jag har ganska breda fötter. Vänstra sitter jättebra. Men högra, det är som en kant som går in här och jag tror att den kommer börja skava. Nu har jag haft den på ett tag och det känns lite konstigt. Vilket gör mig jätteledsen, för den här färgen är den snyggaste någonsin. Den verkar inte finnas i wide. Så får lämna tillbaka dem, men det är inte värt att ha kvar på dyra skor bara för att de är fina. Så jag får hitta någon annan färg helt enkelt, men ja, jättesynd. Eftersom det bara var höger som kändes lite trång. Jaja, vi får väl se vad det blir för andra. Jag vill i alla fall ha ett par hoka. De här var jättesköna i övrigt. Som ni ser så sitter vi i bilen och jag kör för en gångs skull. Det hände så himla sällan så jag sa det till Oskar att jag vill köra för att hålla igång körningen. Klippet innan så pratade jag ju om att jag blev lite besviken på att skorna inte passade. Så jag fick för mig att åka till Västerås nu och testa ett par i wide. Så får vi se om de passar mycket bättre. Vi så
så snygga byxor på mig idag också. Den här kändes mycket bättre. Man kanske ska testa på löpbandet där. Vad tror du? Ja, man kan göra det alltså. Jag tror det. Ja. Det känns väldigt bra. Vi har precis kommit hem och börjat fixa inför kvällen. Så planen nu är att blåsa upp jättemycket ballonger för att sen fästa dem i hela taket här. Så vi lär ju ta sin lilla tid. Någon inte hinner smälla på den ballongen. Vad menar du? Klockan är liksom 2 och vi kom på mitt nu i allt stök och bök att vi inte ätit lunch. Så jag slängde ihop varsin cheeseburgare. Ser ju inte asgott ut, men så himla välbehövligt och gott. Hej, du vill inte sova mer direkt i bilen förut, säg. Tanken var egentligen att vi skulle blåsa upp massa ballonger och sånt där. Medan Nils såg sin 2-timmars nap som han alltid gör efter lunchen. Men sen fick jag för mig då att vi skulle åka och prova skor. Blev det lite annat i schemat. Men det får man ta, eller hur? Ja, det är mammas. Nu börjar det likna någonting, men jag tänker att vi ska prova att sätta upp de här ballongerna i taket för att se hur mycket som behövs. Innan jag sätter upp dem så tänkte jag sätta på sånt här ballongsnöre. Jag tycker att det blir mer effektfullt. För er som inte vet så älskar jag att hosta såna här saker. Det vill säga typ lägga ner mycket tid och pengar på rekvisita. Jag tycker det gör så himla mycket för festen och stämningens skull. Får vi se vad mina gäster tycker. Nej, men planen för kvällen är att ett gäng tjejkompisar kommer hit. Vilket ska bli så kul. Så himla lyxigt att lilla jag har så underbara vänner som jag umgås med. Som jag tycker väldigt mycket om. Och ha alla dem under ett och samma tak. Alltså kan jag inte tänka mig några lyxigare. Så här blir det. Kanske måste klippa den lite, men det får vi testa sen. Jag har köpt hem lite gott att dricka. Alltså det är så sällan jag dricker alkohol nu för tiden. Men det är kul när väl tillfället ges. Jag har köpt hem apple sours, vaniljvodka och sån här 7-up som man kan göra P2. Alltså förr, det är ju såhär nostalgi. Det var det enda jag köpte ute på krogen. När man gick ut på gränden. De som vet, de vet. Men ja, jag tänkte fortsätta med det här. Jag är inte jättebra på att göra två saker samtidigt, obviously. Så jag visar er när ballongerna sitter i taket sen. Någon timme senare och hela taket är fyllt av ballonger. Det blev väldigt bra måste jag säga. Oskar och Nils har precis åkt. De ska sova hos Oskars föräldrar. Det blev lite stress, jag har inte hunnit filma så mycket. Men här är vad jag har gjort. Melon, hällt upp lite popcorn, gjort lite bruschetta. Ja, det börjar ta sig. Och här håller jag på med löjromchips. Enda kruxet är att jag får inte upp den här burken. Jag provade ringa på hos grannen men ingen öppnade. Så jag får vänta tills första gästen kommer helt enkelt. Allting är i princip klart nu. Som sagt, bara den där rommen som ska på. Så. Jag har även hunnit byta om. Så det här är kvällens outfit. En jättefin klänning. Med mönstrade strumpbyxor till. Älskar. De är väldigt mogen i de här strumpbyxorna. Eller morgon och morgon, klockan är 11:30, ska inte ljuga. Men jag har mått ganska kast nu på morgonen om jag ska vara ärlig. Nu börjar jag må bättre i alla fall. Oskar och Nils är på väg hem och jag har skickat en fet beställning till Oskar. Så han ska köpa med McDonald's hem. Det blir så himla gott, alltså jag är så hungrig. Jag hade i alla fall en jätterolig kväll igår. Det var så himla trevligt att bara sitta och snacka med alla. Sen drog några av oss vidare ut. Det var väl kul. Vi var ju kvar typ strax tills det stängde. Jag kände mig som 18 igen. Alltså, är inte det jättehärligt att man får känna så ibland? Nu har grabbarna kommit hem. Oskar tog med McDonald's. Så gott.
Vill du prova mammas vattenflaska? Alltså den är typ större än honom. Smaka. Här. Var det vatten? Jag tänkte unboxa lite vad jag la för fet beställning. Dels så bad jag om att köpa med chili cheese. Hot wings. Och nuggets. Och sen en happy meal med cheeseburgare. Pommes. Och sen då valde jag till happy mealet en äppeljuice, alltså så himla gott. Jag har inte druckit äppeljuice sen jag var gravid. Det var något jag cravade ganska ofta. Så det här ska bli supergott. Det är min mat. Vi ska i alla fall sätta oss och äta nu. Och ta vara på resten av den här söndagen. Jag tänkte avsluta den här vloggen här. Men tack för att ni kollade. Hejdå!